Darin kastar kläderna, visar upp romantiska bilderna, min drömkille. Darin Sanyar har varit öppen med att han träffat kärleken på nytt. Nu är han i Venedig och lever livets goda, och stämningen ser minst sagt romantisk och lättklädd ut. För 2 år sedan nådde svenska stjärnan Darin Sanyar, 36, en milstolpe i karriären. Han blev nämligen utsedd till årets mest spelade artist på radion, i Italien. Något som gjorde för före detta idolprofil väldigt stolt och glad. Ett stort tack till alla radiostationer i Italien för att ni gjorde mig till den mest spelade oberoende artisten och dansartisten 2022. Det känns verkligen otroligt. Tack för att ni stöttar mig och fick Italien att dansa till min musik, skrev Darin då på sin Instagram. Darins lyxresa till Italien, med pojkvännen. Att artisten således har en stark fanbas i Italien är således en av anledningarna som han just nu befinner sig på en underbar semester i vackra Venedig. Men det är inte den enda. Varför jag älskar Italien? Här är anledningen. Plus de älskar min musik, skriver Darin lite mystiskt på sin Instagram med ett rött hjärta. I bildspelet syns flertalet bilder på honom framför klassiska sevärdheter i den italienska staden. Han syns också äta en fantastisk pasta och italiensk glass, men inte ensam. Det ser nämligen väldigt romantiskt ut på bilderna, och någon måste ju vara den som fotar honom. Darin har varit öppen med att han för 2 år sedan träffade sin nuvarande pojkvän. Detta genom gemensamma vänner då hans födelsedag firades under en varm sommarkväll på Palma. Även om inte Darin själv officiellt gått ut med vem denna man är, så tror sig Hent ha identifierat honom efter det att artisten lagt upp en avslöjande video förra sommaren. Följarna tappar det när de ser Darins heta semesterbilder. Oavsett så är det inte frånvaron från pojkvännen som stjäl showen i bilderna Darin lagt upp. Det är han själv. Många är följarna som utbrister hur fantastisk han ser ut och hur mycket de älskar honom och hans musik. Sedan Melodifestivalen 2010 har vi älskat din musik, skriver en italiensk följare. Så sagolikt vacker plats. Precis som din musik. Ha en underbar resa och påsk, skriver en annan. Italien ser fantastiskt ut och det gör du också Darin. Inte undra på att de älskar dig och din musik, menar en tredje. Du är så fin och jag gillar din musikkram, skriver en fjärde. Några blir lite extra heta på gröten när de ser de lättklädda bilderna på Darins superkropp, och bilden där han enligt en följare har riktigt sug i blicken. Darin, du är min drömkille, utbrister en. Orka var så snygg Darin, italienarna bara glömmer sin pasta när de ser dig, tror en annan. Alltså bild nummer 2. Vilket sug du har i blicken, får ju gåshud. Du ser ut att ha det superhärligt, skriver en tredje.